Vad säger du? Vad gör du med kameran? Filma. Jag gör en videodagbok. Som ska lägga upp på nätet. Vill du säga något till folk på nätet? Ja. Vad vill du säga? Jag vet inte. Ängel. Ja, nu är vi uppe på Mattias tomt och det här är typ del 1 Bachelary som jag ska lägga upp på nätet. Idag ska vi göra tester, lite grann med ljus. Vi kommer bara in i Mattias garage. Här är en collie, det är Lasse som kommer här. Mm. Det är Heidi och Julia. Och det är filmstudion. Berätta lite grann om... Så garaget kommer ju vara som en form av filmstudio. Där inne kommer vi bygga ett bo till monstret. Och även filma alla bilscener inne i garaget. De flesta interiörbilscener, eftersom filmen utspelar sig på natten, så behöver vi inte liksom se mycket ut. Utan kan ha väldigt mörkt. Och bakom dig så har vi kyrkogården. Vi kommer bygga upp kyrkogården där. Här uppe kommer att vara vägen in till kyrkogården finnas. Så det kommer finnas en grind in. Så kommer vi, köra, vi kommer liksom dela upp tagningarna så de kör in där. Och sen så får vi filma från ett annat håll hur de parkerar. Okej, vad håller ni på med då? Vi håller på och trasslar upp sladdar för ljussättningen in i bilen. Vi har köpt sådana här lite olika lampor som ska gå in i cigarettuttaget. Det här är alltså vår kartläsarlampa, det värsta kittet är det som vi har köpt. Så det är två stycken sådana här. Alltså de sitter i en adapter för cigarettuttag. Så det blir en sån här dubbel. Ser rätt cool ut, ser som sån här science fiction pryl. Ja, så får man lägga den här. Så just nu så har vi ett grönt sken och man kan även skifta på något vis till en annan. Så ser du, så att det blir bättre ljus. Det gröna, jag vet inte hur det kommer se ut när det gröna är mörker, men det kan ge ett så här skönt instrumentbräde ljus som kanske känns schysst. Eller inte. Okej, Ola, är det här allt ljus som ska vara i bilen? Nej, vi kommer antagligen ha två rödingar som står utifrån och lyser snett in också. Eventuellt. Alltså grejen är att jag vill ha så naturligt ljus som möjligt inne i bilen. Så vi kommer använda de här som en form av ljuskälla. Och sen så kommer vi även lätta upp med rödingarna utifrån och in eventuellt. Vad säger du, Slavt? Hörru, det ska vi prova. Tror du det funkar eller? Det måste det. Ja. Det är en lampa till, men det här är fel bil. Ja. Det ska vara en Pontiac Trans Am. Vi kommer att köra med Trans Am i färdiga filmen. Så det här är alltså Mattias Jeep. Vi kan gå ut och se hur Mattias Jeep ser ut. Hur ser den ut? Det här kommer vi inte filma i. Här är Mattias. Och hamnar. Sätter upp. Vi ska testa lite snart. Vi har stängt ut allt ljus, så ska vi testa de här billiga biltemalamporna som vi har köpt. Och det är all belysning vi har nu. Vi ser hur det kommer se ut och sen så kanske vi även går ut. Vi har lånat ett räddhetskit från Film i Värmland, så vi kanske. Vad säger du, Mattias? Jag tror det funkar bara för... Ja, men det är schyssta skuggor. Ni ser ut som bad guys nu. Det är lite rätt ljus. Filma lite så här axelkämningar. Mm. Det kommer... Jag vet inte, man kan använda den här som axellampa. Ja, just det. Det kommer en bild där man ser några karaktärer som kliver in i bilen. Och så kommer de in genom backspegeln också. Nu syns de inte speciellt bra, men det här är ju en liten digital stillbildskamera. Och ingen... Lite grann, den här är på automatik nu så.
Här syns Ola. Ja, det är alltså test här med blåfilter. Mattias håller på att skaka bilen här. Så eftersom bilen kommer stå still så måste vi få ett naturligt gung. Ja, ska du verkligen säga spoj det här? Antagligen så blir det min lillebror Simo som får stå här i 6 timmar och skaka bilen. Och så kan du röra lite. Ta den lite framåt. Tillbaks lite. Uppåt. Neråt. Mer neråt. Ännu mer neråt. Längst ner så mycket. Det ser han skummen ut. Coolt. Tar det coolt? Nej, han filmar. Jag filmar. Okej, nu har ni gjort lite ljustester där i bilen. Och hur... funkar det? Nej, det funkar inte så jättebra. Jag får nog byta ut på lamporna, tror jag. De är alldeles ljussvaga. Men lysröret är okej. Ja, det är det. Så vi kommer att köpa 2 lysrör. Precis. Så vi har 3 lysrör inne i bilen istället för de här 2 kartläsarlamporna som vi köpte. För de var ju bra ljus. Vad säger du då, Svart? Foten också. Jag tycker det är rätt praktiskt och skönt. Som... Oj. Att allt... Det vi gör nu är att vi håller på att förbereda ett träkors som vi kommer att bygga. Så vad är det som har hänt? En liten förändring. När det avslutar allting. Ja, jag hade hunnit spara. Jag tror det i alla fall. Jag är givet att han om det ska vara spår. Våg! Ja. En fjärdedel av nedtrampningen har vi hunnit med nu ungefär. Jag vet inte om vi hinner göra allting ikväll. Ja, det kan man säga. Går det att köra in med jeepen liksom? Nej, det jag tänkte köra en bil. Alltså, är det 3 decimeter snö? Ja. Ja, det funkar. Ja, nu kör ni fast. Nej.